knappast någon människa tycka. Vad vi begär åt ungefär är bara 20 kvadratmeter lycka. Ett litet rum och några tum. Har tröttnat att bädda i bilen. Tänk rum och kokvrå på vind. När ska den drömmen slå in? Minsta lyan i stan. Ja, vi med glädje ska ta. Ja, rätt och slätt en liten plätt med bara 20 kvadratmeter lycka. Jag bor hos faster och ibland hos mor. Och jag delar säng med en husvill bror. På sommaren bebor vi ett tvåmanstält. Men var höst blir det här aktuellt? Var finns att få en liten vrå som vi två själva får pynta och smycka? För oss idag, det räcker bra. Det är bara 20 kvadratmeter lycka. En egen härd, en buss i värld är vackra sagor. Ja, men långt ifrån sanna. Med många framför i kön så har vi framfört vår bön. Och snälla ni som har makt, tänk på oss med kontrakt som ger oss lån till en alkohol med bara 20 kvadratmeter lycka. För oss och er och många fler finns stora våningar som går att stycka. Bara 20 kvadratmeter lycka. Vår önskan är en plats för tre. Det är för mig och för dig och för tvn. Det är ett tal om något slott och något fräkigt och flott. Eller bara salong. Nej, det går fint med ett prång. För säng och bord, med andra ord. För bara 20 kvadratmeter lycka.